soft dag i Spanien. Jag har lite tid över så nu drar vi till Sot. Ska det bli kul? Johan har sålt in det väldigt bra. Yes. Det är egentligen han som vill gå dit. Ja, faktiskt. Det råkar ta med er i fallet. Ja. Vad ska vi göra nu? Vart är vi på väg? Vad ska vi göra där då? Klappa alla djur. Okej. Okay. Får man klappa dem tror du? Vill du klappa en tiger? Nej, det går inte att klappa tigrar eller? Vill du klappa en giraff? Ja! Ja! Giraffen? Du, nu får du skutta ner då. Hoppa ner så går vi till Sota. Vågar du? Woo! Oj! Bra! Nu springer vi till Sot. Bing, bing. Bing då. Oj, oj, oj. Heja. Nu har vi fått lite mat i magen så att nu kan vi klara av Sot. Då behöver vi bara lite en glass så var vi hemma på det här. Eller hur? Biopark. Heter det. Biopark. En liten på mamma. Wow. Men det här, det är en ponyopad. Men se fräckarna på han. Mm. Oj, oj, oj. Oj, oj. Var den fin? Har du fått den? Läskig. Var den läskig? Vad var det? En chef. Du har respekt för djuren alltså. Ja. Jag ser en, vad heter det, liten puma som är liksom 2 decimeter hög och bara, du han klipper dig i död på 2 sekunder. Ja. Står Johan och Daniel borta och askar. Vad gör de för något? Vad är ni så fascinerade över? Vad är det som händer, Kara? Titta, titta, titta! Jag slickade i rumpan! Vem slickade i rumpan? Apan i en annan apas rumpa! Vad äckligt! Och så sådana ballonger av det. Kolla, nu är det så här, i den där delen mellan... Det ser ut som en tjej, vad kan det vara? The Gooch. Kolla, nu bara. Ser du Herr Nilsson? Var inte det lite stort för vad Herr Nilsson va? Nej. Jo, det är stora apor. Ja, det där är stora Herr Nilsson. Jaha, okej. Okay. Det är Herr Nilssons pappa. Vi fortsätter. Ja, vi fortsätter, okej. Okay. Ser du Lia, vilken stor flodhäst? Vi springer ner och kollar Lia. Kom. Det här är aldrig sett en flodhäst. Kolla! Titta! Kolla! Oh shit! Vad cool! Flodhästen tittade på oss. Du tänkte på flodhästen där i natt. Vi tar en fight mot en sån där under vattnet. Du ska fightas med alla djur. Ja, jag skulle inte våga fighta med någon. Det är så du jämför djuren. Men en annan skulle ju typ flytta upp liksom. Här ser man flodhästen. Här ser man flodhästen också. Åh, den här är mycket. Där inne är han ju. Vilken bäst. Men varför han skulle syntes det ännu bättre? Wow. Om man får det om man vill att det ska vara det sista man gör. Vad säger du för något? Att man får rida på en flodhäst. Vill du göra det? Inte under vattnet. Fråga om Johan vill göra det. Inte under. De är farliga.
Oj, kolla elefanten. Vad gör han? Har lite mat där uppe? Han har gömt massa mat. Ja, han har lagt snacks där. Ja, det var ett ruskigt träd. Trädstammen är bredare i diameter än vad trädet är högt. Det hade inte så imponerande grenar direkt, men... Ja, det är nog inte grenarna som är grejen. Det är lite din överkropp och dina ben känsla. Ja, det är mig upp och ner. In reverse. Det är jag med huvudet i sanden. Ja. Vad var det för något, Lea? Vad är det för något? Lea. Bara giraff, det är svårt att gömma sig. Ja, kolla, men kolla, han försöker ju. Han försöker ju dodga kameran nu. Ja, men kolla han där, han här till höger. Giraffen är ingen bra på att leka sig och gömma. Den sitter och solar. Johan, vad var det för djur vi såg nu? Kolla mot, det är svennebananer, där sitter där i solen. Ja, så där såg ni ut. Men jag tror det är surikater. Vänta. Små. Och jävlar, det var en stor en. Shit. Kolla, så sjukt lik ni såg ut när vi kollade ut på terrassen tidigare när solen gick upp. Så den ser Emil ut när hon solar. Då... Ja, du med. Ja. Du med. Nej, Lia, det är klart. Pappa. Vad sticker jag? Hej, hej. De bara, okej, okay, nu kommer han. Kolla. Oh, tänk om man kunde hoppa ner där. Gör det då. Face. Oh, fight. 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 Oj, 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 jag ska bita din nacken. Oj, oj, fy, sluta med det. Fight, fight. Oh. Andra. Nu gangfight. Nu kommer han och vill bli kompis. Nu ångrar han sig. Vilken lång hals strutsen har. Skrik inte, Kjöra. Varför inte? Kolla de noshörningarna. De kanske blir lite sura på dig. Ja, nu blev det inte lika kaxig längre, va? Nej, inte skrämma dem. Vi vet att du är tuff, men de här är snälla. Tänk om de kommer att skrämma dig. Lia, titta! Nu tittar de på dig. Ja, nu tittar de faktiskt på dig. Dumt det blev. Ja, vad är det för djur som finns här då? Det finns... Vad är det där som är där borta? Va? Där? Mm. Det är strupp. Mm. Vad är det som står där borta då? Där. Längst in eller längst ut? Det får du säga båda. Okej. Den som är, de två som är längst in är noshörningar. Den, de andra zebror. Zebror. Är de kompisar? Ja, den, nej, de är inte det. Nej, okej. Okay. Den och den kompisar. Mm. Vad är det som ligger där borta då? Va? Där borta. Jag ser det. De två som ligger där. Ja, det är också strutsar. Är det också strutsar? Men nu följer vi med de andra, tycker jag. Okej, okay, spring dit då. In i spökgrottan. Spring in där om du törs. Jag törs. Okej. Okay. Så var vi klar med sofa idag, eller hur? Har det varit kul? Mm. Åker vi hem och chillar lite? Men titta vad jag fick då. Wow, myntet. Vad var det som högg till? Nej, det satt en duva på den där relingen. För nu sitter sådär som man sitter där. Så bara pillar det till alltså, flög iväg. Nej. Jag tror det var en pelikan eller skit. Okej. Okay. Hej då. Ja, okej. Okay. Tack för idag.